Sweden Game. Vi drar igång. Jag tänkte alltså först berätta vem jag är. Jag heter Jens Blomqvist. Fru och två barn. Jag jobbar som lösningsarkitekt hos Sigma. På Sigma. Jag har ett uppdrag hos Saab just nu. En viss procent. Sen så den andra procenten så jobbar jag med mitt spel. Och i stora perioder av det här spelets livstid så har jag jobbat bara med spelet. Och jag har haft ett eget företag och konsultat åt andra konsultfirmer. Genom andra konsultfirmer i olika konstellationer. Men några år så jobbar jag heltid med det här spelet. Jag kommer nämna det. Det här blir som en liksom, vi börjar från början och sen så går vi gärna till vart jag är idag med spelet, tänkte jag. Och så får ni ställa frågor på vägen så kommer jag berätta lite vad som hände vid sidan om. Ja, så, vi kör. Mina intressen, jag älskar att bygga saker. Det är därför jag började liksom bygga på det här spelet. Så där ser ut mitt kontor. Det är liksom kaos jämt. Det är fullt med Lego som jag sitter och pillar på när jag jobbar. Det är liksom barnens teckningar, massa lappar med anteckningar till spel. Eller anteckningar är det inte, det är mer så här. Nu måste jag rita någonting så jag vet hur jag ska koda. Och sen så hamnar den där, bland allt annat. Lite kaos. Och jag gillar att bygga saker, vad som helst. Så det här så går jag in för det liksom 110% när jag ska bygga någonting. Som jag skulle bygga en lekstuga till barnen här. Så vart det för mycket, det också. Så farsan brukar säga att det där är jag när man tittar på den här lekstugan. Ja, jag gillar liksom musik, konst, jag gillar att måla, jag gillar att göra musik, lyssna på massa musik. Jag älskar Lego, jag är en samlare på Lego. Spelar massa tennis, 80-talet gillar jag också. Det måste vara med där. Det är jag. Vi börjar från början. Det här var 2010 ungefär. Jag tror faktiskt det var innan 2010 kanske. Men ungefär 2010 så hade jag byggt, jag menar sen jag gick på högskolan så hade jag byggt massa grafikmotorer. Jag hade byggt realtids, ray tracing, grejer, allt möjligt. Som jag bara, fan det där måste jag bygga. Det började vi på. Och så blev det massa grejer som aldrig blev något. Men någon gång 2010 här så började jag experimentera med. Egentligen var det här för att jag tänkte jag måste testa voxlar. För jag tänkte jag måste ha något fränt och raytracer. Jag skulle bygga en raytracing-motor. Så då tänkte jag voxlar är ju fränt och generera det med olika algoritmer, olika landskap som jag kunde raytracea. Det var för långsamt att raytrace hur jag gjorde. Så jag byggde det på ett vanligt sätt. Och det här är faktiskt den första gången jag fick igång något att fungera. Och det är byggt i Silverlight. Det vet ni, är det någon som vet vad Silverlight är? Det var en Microsoft-försök att konkurrera ut Flash en gång i tiden. Finns inte längre. Och precis som Minecraft då, så var de här voxlarna en meter stora ungefär från början. Och jag var jättenöjd när jag fick igång det här. Jag kunde åka omkring liksom i en browser. Och Silverlight körs ju i en browser. Så jag tänkte, det blir ju bra, det kan ju alla köra. Ja. För er som inte vet vad... Just det hette ju inte Blockscape från början. Det hette World of Cubes. Jag har fortfarande den adressen registrerad om de vill ha den. Worldofcubes.com. För er som inte vet vad voxlar är så är det ju, det är ju en 3D-version av en pixel. Så när man pixlar någonting så sätter man ju pixlar i 2D och skapar någon konst av något slag. Och i 3D då så sätter man ju ut som små kuber. Det behöver inte en voxel vara just en kub, men i Minecraft-fallet så är det kuber liksom. Och den första, den här World of Cubes-motor som jag gjorde, den var ju precis som Minecraft var då. Jag tror att Minecraft släppte sin första version, kom den 2010 eller 2009? Sådär. 2009, ja. Det kom ungefär samtidigt.
Och jag började experimentera mer med olika algoritmer för att bygga upp värde här och tänkte att fan, det här kan ju bli någonting. Liksom läste mycket om olika algoritmer, hur man sätter ihop Perlin Noise är det ju. Perlin Noise använder man för att liksom bygga upp de här grejerna. Jag började texturera de här blocken och sen började jag fundera på det här med skalan. Fan, en meter är ju riktigt stort liksom. Och jag älskar ju Lego och Lego är ju mycket mindre bitar. Alltså i förhållande till de här gubbarna. De här en meter är ju mer som Duplo. Det är liksom stora bitar. Så det passar inte mig riktigt. Så det här, den här har inte jag byggt, det står det. Not my build. Jag bygger mycket med Lego, men inte den här. Men jag brukar titta på den här bilden mycket. Jag älskar den här skapelsen. Jag brukar titta på den mycket och tänker att så här vill jag att mitt spel ska vara. Liksom. Det här ska man kunna bygga. Så här ska man kunna bygga mitt spel. Gå runt där liksom, och leva där i och göra olika quests och försvara det här i förlängningen. Så jag vill att ungefär så här. Lego är liksom den ultimata leksaken. Jag tänkte att det måste ju kunna funka på dator och spela. Nu står det att jag har samlat på Lego länge och jag bygger mycket. Ja, så jag tittade på Lego och tänkte att så ska det bli. Så första riktiga versionen av Blockscape kan man väl säga. Det hette fortfarande World of Cubes då. Det var 2011. Efter sommaren. Man hade såna här basic byggegenskaper. Man kunde liksom bygga med lite så här fyrkantiga kuber. Och nu är det liksom i Lego-skala på saker och ting. Så varje block är som motsvarigheten för en människa då, är liksom 25 centimeter. Så man delar en enmeters kub i fyra delar då. Eller 64 om det är tredje. Ja, voxel size 0,25 meter. Och man hade lite olika shapes på block hade jag från början. Så man kunde göra liksom lite sneda block. Man ser det liksom på berget där finns det lite sneda block. Och det fanns lite olika material. Det är riktigt snyggt här uppe. Man kan trycka på vilket material man har idag. Material 0, 1, 2, 3, shape. Så det första, och jag var jättenöjd över det här. Man kunde liksom gå runt och det fanns ju inget liknande i den här skalan då. Och så började jag tänka liksom, vad ska jag göra med det här? Jag måste ju tänka ut någonting då. Och då var det så här, jag gör någonting snabbt liksom och får ut det. Det är det viktigaste så folk kan liksom börja bygga saker. Så det var short term goal där. Och sen hade jag ju även tanke bakom, precis som jag berättade innan, att man ska kunna bygga något stort, man ska kunna försvara det. Jag vill att folk ska kunna bygga egna världar, liksom. Då krävs det mer än att man bara kan bygga med block. Då måste man liksom ha någon modding inbyggt så att man kan liksom bygga. Och jag ville skapa det ultimata blockbyggarspelet. Det har jag köpt mycket, det står det till och med på Steam idag. Ultimate blockbuilding. För jag vill att det ska vara det. Det är inte säkert att folk tycker att det är, men jag vill att det ska vara. Ja, så och jag kodade som fasen. Tog bort det här med Silverlight, hoppade på en plattform som heter XNA som fanns då. Finns heller inte kvar idag, tyvärr. Och det är ingen 3D-motor, det är mer liksom ett bibliotek med massa grejer som gör det liksom lättare att bygga sin egen 3D-motor. Så den byggde jag och det här är den första releasen, det är 2012. Då släppte jag ut det på reggadiablogscript.com och sen så byggde jag någon slags affärslösning där som man kunde köpa spelet. Då hade jag delat upp det så man valde liksom vilket blocktyp man ville ha där och så hade man material på andra sidan. Väldigt oklart här eftersom det liksom hänger ihop allting här. Men med några tangenter så väljer man ju de här och sen med siffror och tangenterna så väljer man material. Det kan man väl bygga med. Man kunde spara och ladda värden som man har byggt. Jag hade en låt
i spelet från början, som gick om och om igen. Skitbra. Ja, och så fanns det lite menyer så här. Ja. Första gången. Och faktiskt så var det en del som snappade upp det här direkt och folk började bygga. Det här var en av de första stora byggena som jag såg liksom direkt. Kommer inte ihåg vad den här Dante tror jag han hette som byggde här. Han byggde massor av olika häftiga grejer liksom. Och det fanns ju inte så mycket, det fanns ju inte så många olika blocktyper på den tiden, men ändå så liksom de bara byggde och byggde liksom. De lade ner hur mycket tid som helst på det här. Tyckte det var skitkul. Och det spred sig ganska snabbt spelet. Och många fick många frågor, mycket mejl och så här. Och det var roligt med att jag hade lagt ut så att jag fick ett mejl varje gång någon köpte spelet. Så jag satt och jobbade så tittade jag i mejlkorgen hela tiden. Jag kunde inte låta bli. Jag fick nästan inget gjort ibland. Jag bara satt och se om någon köpte. Men det hände inte så mycket. Det kanske var typ en om dagen ibland. Ibland var det fem som köpte om dagen. Och så här. Ja, det hände inte så mycket. Men sen efter ett tag så bara av någon, jag har skrivit marketing här med, inom situationstecken, för jag gjorde ingenting själv. Men en dag jag skulle åka hem från, jag hade varit någonstans här, så bara telefonen bara vibrerade hela tiden i fickan så här. Det är liksom hela vägen hem. Och då var det någon tysk youtuber som är kopplad till någon speltidning, jag vet inte. I Tyskland. Jag förstod aldrig riktigt hur det hängde ihop, men han hade gjort en jättefin video med mitt spel. Som hette Ett rike i din hand. Heter det på tyska. Och där han visade en massa grejer. Så det var ju jättemånga som köpte mitt spel den dagen. Kan jag säga. Det var jättekul. Så tog det bara några dagar och sen så skrev han som gjort Minecraft då, om mitt spel på Twitter. Han har ganska många följare så det hände ganska mycket då också. Då var det också så här sjukt. Liksom mailprogrammet kunde inte ta emot alla mail som kom. Folk som ville fråga, ville intervjua, ville liksom, och alla som köpte spelet och så här. Så. Ja, det hände väldigt mycket då. Och jag fick tillräckligt mycket pengar för att fortsätta. Ett tag då, men ganska hyfsad lön liksom. Det var inga enorma summor, men jag kunde liksom fortsätta ett år eller något sånt där i alla fall. Bara på liksom det som hände under några veckor. Mm, det var en kul upplevelse. Ja, och sen så på den tiden, det var ju nytt, ganska nytt det här med blockbyggarspel. Så och de som älskade Minecraft, liksom, det kom liksom mycket hat från Minecraft-communityn. Jag tror att det är för att den här genren var ganska ny. Jag menar, det är ju ingen idag som, precis som jag skrivit här nere, är Half-Life 2 en domklon liksom. Båda är first person, man gör liksom samma saker, man springer och skjuter monster och så här, men det kallas ju ändå inte en klon. Men ändå så var allting på den tiden, liksom allting, så fort det var någonting med bygga så var det en Minecraft-klon. Det spelar ingen roll vad spelet handlar om, men liksom allt var en Minecraft-klon. Och jag fick, jag vet inte hur mycket skit jag fick. Folk var galna liksom för att man gjorde ett spel som man kunde bygga med block i. Ja, det var en parentes. 2012, jag började lägga in nya grejer för jag ville att det skulle bli som den här första bilden som ni såg på Legot där. Så jag lade till liksom gräs, material som lyste av sig självt och olika glasmaterial som man kunde bygga med, som man kunde bygga hus och liksom lampor i husen. Och det skulle bli lite roligare. Det här är någon som har, jag kommer inte heller ihåg vem det var som byggde det här nu. Tyckte det var snyggt, det var så här modernt hus och jag hade inte tänkt på såna grejer själv innan, så jag tänkte, åh fan vad fränt, nu kan de göra sådana grejer och så här. Och jag älskar att bygga i såna här spel själv, men jag hann liksom inte med, jag fick sitta och koda. De andra fick bygga liksom, jag fick koda. Ja, då lade jag till lite löv, det var lite mer realistiskt. Det var jädrigt tungt att köra. Det var liksom, jag hade en ganska dålig utvecklingsmaskin på den tiden som jag utvecklade på. Så,
Jag spenderade mycket, mycket. Jag har lagt liksom 50% säkert av tiden som jag har på med spel på optimering. För det är liksom, voxlar är tungt. Och speciellt när man har så små voxlar som jag har i mitt spel. Sen började folk klaga och jag hade redan liksom upptäckt det här innan. Det är ju ett av de första stora problemen som, med spelet. Liksom hur långt man kunde se i spelet. Jag förstår ju liksom, man kan inte bygga ett spel på där man bara ser liksom. Hade man byggt ett slott här liksom och stod i en änden så såg man inte andra änden. För det var liksom så mycket som det orkade med och liksom visa, rendera och ha i minnet samtidigt. Eftersom det är så små block. Det är liksom, man tar Minecraft gånger 64 och sen gånger massa olika varianter på block. Det blir liksom riktigt, riktigt tungt. Så jag började liksom utforska om det fanns andra möjligheter att bygga det här på. Så jag började med det som jag kom på först. Och då tänkte jag, någon slags optimering av ytorna i spelet måste jag ha. Liksom, har man en stor fet yta som den här liksom. Med massa voxlar så blir det ju en massa trianglar liksom, om man, som en brute force variant av liksom, att representera det här. Så det första var liksom, det här måste man kunna optimera. Så om man liksom kör det här genom någon grej så, och optimerar om det är en stor yta så kan man bygga om det till en sån där. Liksom. Det verkar ju inte använda den om det är en stor yta eller om det är en massa små ytor. Det ser likadant ut. Så det halkade in på. Det höll jag på med jävligt länge. Det här, den här optimeringsmodulen som optimerar de här ytorna finns kvar i spelet än, fast en mycket bättre variant idag. Det är liksom ett måste. Om man ska bygga stora världar med voxlar så måste man ha så. Det här gjorde så att jag kunde ha lite längre view distance i spelet. Inte mycket, men lite längre. Man kan se liksom berg som är ganska mycket längre bort än förut här. Och här ser man hur optimeringsalgoritmen har gjort sitt och skapat, jag menar, hade det varit vanliga ytor så här detaljerat så hade det varit så jävla tjockt med trianglar där borta som man inte hade liksom sett att det var trianglar ens gång. Men här har den gjort sitt och liksom, ja. Problemet på den tiden var att jag hade, det blir väldigt mycket teknik här, men det var att jag hade ljussättningen var inbakad i ytorna, så jag räknar ut liksom ljus som kom från solen och från himlen och från lampor som användaren satt ut i spelet. De bakades in i trianglarna, så när jag började optimera dem och göra dem större så blev ju ljussättningen lite fel och ful. Så det stämde inte riktigt. Och sen är det svårt att optimera när det är liksom såna här hårda ytor. För de här kan jag inte optimera liksom mer än att jag kan ju bara optimera dem. Ytorna som är liksom stora här, såna här detaljer går liksom inte att göra någonting åt. Så här ser ni att det är fortfarande fullt med en massa jävla trianglar. Sen kanske tänkte jag något så mycket mer på det här, utan jag tänkte liksom, vad är nästa steg för en voxelspel liksom. Man måste ju kunna göra det ännu bättre på något sätt. Och då tänkte jag, om man gör mjuka ytor, liksom de materialen som ska vara mjuka kan ju vara mjuka. Skulle det funka att göra på något sätt? Så jag började liksom leka med och göra liksom normal smoothing som det står där. Det är ju bara att man leker med normalerna på ytorna för att låtsas som att det är en mjuk yta. Så det egentligen så är det ju liksom så här jätteblockiga grejer i bakgrunden här. Det är bara att det lurar ögat genom att mjuka ut mixa med normalerna. Och det är ju som fake smoothing han skrev ut. Det är diskuterbart, men jag kände att det behövs någonting bättre. För det här är ju fortfarande kanske inte så bra. Och det här, man ser ju att det är liksom blocket under här, även fast det är liksom mjukare. Men de som spelade tyckte jag var, åh fy fan vad fränt. De hade aldrig sett något sådär, för det fanns inte något, liksom något liknande. Så de tyckte det var skithäftigt. Så jag släppte ut det här direkt och så började de att bygga. Tyckte det var jätteroligt. Ja, nästa steg. Än så länge så var ju alla de här boxlarna små block som hade olika former och olika liksom, ja, de såg ut på olika sätt. Jag sparade liksom som det står här, om det här är
liksom ett block. Så det här var en slope som hade lutning 25. Det här var en half block kallar jag den. Liksom en halv block, inte en hel utan en halv. Och det här var en slope 25. Och så börjar jag tänka på, måste ju finnas ett bättre sätt. För jag kan ju inte hålla på och göra massa små olika liksom block för att bygga upp ett landskap. Så, och då, det finns ju, folk har liksom, det finns ju massa forskare som har gjort massa smarta grejer. Och då finns det ju någonting som man kan ju representera det här voxelfältet som en någonting som heter ett skalärfält istället. Och det man gör då istället för att säga att det här är ett blocktyp, så säger man att det här liksom hörnet här är ifyllt och det hörnet är ifyllt, och så har man ett avstånd som man sätter från den, som kan man sätta ett avstånd från den, och på så sätt så kan man bygga upp en yta. Så använder man en extraheringsalgoritm som heter Martian Cubes för att få fram en yta utav det här. Och det här gör så att då kan man liksom flytta den här precis som man vill och få vilken lutning man vill på saker liksom, och bygga upp den här ytan precis som man vill. Så det här börjar jag experimentera med. Och det som händer då, det som är så bra när jag pratar om optimering innan här av ytan, det är att innan på en blockig yta så såg det ut liksom så här någonting. Och det bästa man kan göra där liksom, varje sån här blir ju en nu är det genomskärning, får ni tänka i 2D här. Så varje den här är ju massa trianglar här då. Det här kan vi optimera till liksom, här kan man plocka bort dem så att det blir en stor. Men hade man haft ett, har man ett skalärfält istället och representerar den här ytan, då kan man ju liksom göra den, sätta den där precis vart man vill. Och då kan man liksom optimera den till en stor fet triangel liksom. Så det, att man får mjuka ytor gör också att man kan göra en mer optimal mesh i slutändan som tar mindre och snabbare och rendera. Så jag satt ett jädra tag med det där och fick det att funka till slut. Jag är liksom inte någon supermatematiker, utan jag är mer så här jävla envis när det gäller saker. Ger jag mig fasen på någonting så löser jag det i slutändan. Så jag satt med det här massor och fick det att funka ganska bra. Det är liksom, det är mycket fel överallt på det här, men det är ändå liksom mjuka ytor som man kan bygga med. Och så började det komma upp massa nya problem då, bara för jag gjorde det här. Till exempel när det var block innan så spelade det ju ingen roll liksom, när materialen möter varandra spelar inte det så stor roll hur det såg ut, eftersom allt var i blocket ändå. Men nu när det blir mjuka ytor så såg ju det här jättekonstigt ut, att det var liksom kantigt. Så fick jag liksom börja titta på hur jag skulle lösa det. Och det här löste jag faktiskt med en sån här gammal jag menar, det är väl säkert någon här inne som har hållit på med tile-based spel, liksom hur man sätter ihop tiles. Och jag gjorde det på ett liknande sätt. Så jag använde små texturer som är olika former för att liksom mäcka ihop det där så att det ser bra ut, kanske. Så inspiration from tile-based games, tror jag. Det var lösningen. Jag går inte in i det. Nu, jag kände att det här var riktigt bra. Liksom, världen var bra, det var roligt att utforska. Man kunde liksom bygga många olika saker. Men alltså, så långt som man kunde se var fortfarande riktigt jävla dåligt. Man, ja, ibland var det... Och jag vet att folk klagade jättemycket på det här. Jag var tvungen att hitta en lösning. Så jag fortsatte leta efter en lösning. Loddar var lösning. Det är ju en level of detail, så... här har jag försökt förklara. här står spelaren i en världen är uppdelad som i stora chunks kallar jag. Så här ser man tre olika chunks. Och finessen med det här level of detail systemet då, det är att man minskar voxelinformationen ju längre från spelaren man kommer. Så närmast här så är det fullt med voxlar liksom så här, i avståndet av ett, och nästa world chunk så är det bara några stycken så här, och då finns det ju mindre utrymme för att representera ytan, men det är ändå tillräckligt. Och sen långt bort liksom så är det bara en stor fet yta. Det här kändes skitbra tyckte jag. Det här kommer bli bra. Det här kommer jag kunna representera jättestora världar med. Och det kunde jag. Det var skitbra.
en jädra skillnad. Man kan se liksom bergstoppar hur långt bort som helst. Men det var så jädra mycket problem med den här motorn. Han satt liksom dag och natt och försökte pussla ihop allt. Det är liksom när som när de här olika nivåerna möter varandra, hur ska det se ut liksom, en av de största grejerna är då att man tappar för mycket information längre bort, och det funkar inte riktigt med spel. Jag kommer tillbaka med det, det var skrivet bara att det var jävligt många problem. Men det ser ju snyggt ut. Folk älskar det här och tyckte liksom att här kan jag kan bygga liksom ett slott där borta och se det ända härifrån. Och då kan ni tänka vilka problem det ställer till för mig. Som programmerar att man ska liksom kunna gå dit bort, bygga ett slott där och så går man tillbaka och ställer sig och tittar på det. Och det ska smälta in liksom. Här borta är det ju jättelåg upplösning på voxlarna. Och där borta ska man kunna se slottet som de byggde jättedetaljerat liksom. Jag tänkte inte så mycket på det. Jag fortsatte bara koda. Nu uppe i 2.1 kallar jag det här. 2013. Jag började experimentera med genererade byggnader i spelet. Så det här slottet här. Här ser man ju hur dåligt det blir liksom längst bort. Det här, man, fan, det, taket på det här slottet blir bara en... Jag vet inte om man kan kalla taket sig någon. Det ser inte klokt ut. Men när man kommer närmare då ser det bra ut. Och man kan utforska de här slotten. Det fanns liksom flera våningar och man kunde inte hitta så mycket i dem. Men folk gick runt i dem och tyckte att det var fränt. Och de byggde modifikationer på dem. De liksom inredde dem på olika sätt och byggde ut slotten. Tog sönder dem. Jag vet, han satt säkert i en månad och... Voxel för voxel, alltså voxlarna i mitt spel är ju jättesmå, alltså att voxel för voxel pillade sönder det i mikroskop, så det ser ut som att hela, fan jag vet att jag hade en bild här, men det ser ut som hela slottet hade liksom rasat sönder i små pixlar, alltså jag vet inte, han måste ha suttit i oändlighet. Jag försökte inte tänka på alla problem som var runt det här, utan jag bara fortsatte kolla. Och fortsatte. Det här laget, så det var ju liksom inget spel, utan det var, eller det beror på vad man menar med spel, men det var ju mest en byggarverktyg. Man kunde bygga liksom stora landskap och såna grejer, men inte mer än så. Så nu kände jag, nu måste det bli ett spel. Som, och här inspirerades jag av Minecraft givetvis då. Man hade in en pickaxe, olika crafting stations. Som en ugn och en, liksom, som man kunde ha en smedja, man kunde bygga sin, göra sina egna pickaxe, svärd och allt möjligt. Man ser jättemånga som gick igång på det här, utan folk vill mest bygga. Och något som är häftigt med det här spelet, är, jag gillar ju Lego liksom, så alla grejer i spelet som den här ugnen och städet och så här är byggt av block i sin tur som är gjort i spelet, så alla objekt i spelet som man kan sätta ut är byggda i spelet. Och sen har jag sparat ner dem och så kan man återanvända dem. Och det kan man göra själv. Och det fanns ett ganska stort community ett tag där folk byggde liksom allt möjligt. Sängar och delade stolar med varandra. Byggde några snygga stolar och som man kunde sätta in allt möjligt. Sen vill jag ha lite... Jag tittar på dem. Jag brukar alltid titta på spel som jag tycker om mest av allt. Och det här är två spel som jag älskar. Det är Populous, det är säkert inte så många som känner till kanske. Det är ett jättegammalt spel i det här laget. Där man ska försöka bygga så stort rike som möjligt. Och så trycker man på en knapp och så börjar den slåss mot de röda. Man är de blå och så slåss man mot de röda. Och så kan det komma lite olika effekter. Man kan trycka på hus så att det blir mer gubbar. Och trycker man för många gånger så börjar de dö. Så man får hålla lite koll och så. Det är jättekul spel. Nu sa jag säkert massa fel, det var så länge jag spelat. Och Sim City såklart. Det är ett fantastiskt spel. Speciellt de här gamla versionerna tycker jag är fantastiska. Och jag gillar ju det här med att koppla ihop saker och liksom bygga större och så här. Så jag försökte vilja in det här i mitt spel. Som att bygga en stad, NPC:er, alltså personer som bor i städerna som är dator. Genererades. Jag började greja med det. Det är nu uppe i 2014. Ja. Och jag ville att de skulle se ut lite som Lego.
Inte som de här minsta minifigurerna, men mer som teknik-lego, de gubbarna. De är lite större och kan röra på armar och ben och så här. Så vill jag att det skulle se ut. Och så kunde man då lägga dit sängar och då flyttade in gubbar i den husen man har byggt. Och de här gubbarna kunde hjälpa till med dagliga sysslor som och krafta saker. De kunde liksom hugga ner träd åt det om du ger dem en yxa. Om du kraftar en yxa till dem och såna här grejer. Så tanken var att du skulle skapa ett rike av något slag. Och jag har inte kommit så långt i spelet här, men jag tänkte redan då. Poängen med det här är att det är liksom hela den stora delen av spelet är att man ska bygga det här stora riket. Man bygger ett slott kanske, eller man bygger en by av något slag. Och sen ju mer folk som flyttar in, desto mer monster kommer det komma och anfalla det. Så det där kommer vara själva huvudgrejen. Så jag har inte kommit dit. Jag har bara hållit på i 10 år snart. Men jag fokuserar ju på så mycket med det här med byggandet, så jag har liksom aldrig tid med själva spelgrejen. Men jag är nästan där nu faktiskt. Då bygger man upp, så flyttar in mer folk och så kommer det komma. Och då blir det som ett slags tower defense-spel. Det kommer komma mer om det. Vid den här tiden så fanns Steam Greenlight. Och då var det någon... det här var inte på Steam då, utan det här var på min egen sida. Jag hade ett eget forum, jag hade en egen ställe som jag sålde spelet på. Och då kom det något som heter Steam Greenlight. Innan var det ju bara stora företag som fick ha sina spel på Steam. Liksom, erkända företag. Det fanns ju inte för indie-utvecklare. Men då kom något som heter Greenlight och då var det någon på forum som sa, fast ska du ta in spelet där? Det är ju skitbra, då kommer det ju massa mer som spelar spelet. Ja visst, så jag satte upp spelet där och då fick man ju rösta, fick folk rösta om spelet skulle komma med på Steam eller inte. Och mitt kom med, jag tror det var bland de, jag vet inte om jag ljuger, men bland de 50 första spelen tror jag det var. Som mitt spel som kom in på Steam. Och då, på den tiden det fanns ju inte mycket spel på Steam. Liksom, om man jämför med idag är det ju helt sjukt mycket spel. Så så jag fick ju jättemycket reklam liksom, eftersom det var ett av de första. Och det var jättejobbigt, för jag kom inte åt den här rapporten där man kunde se hur mycket man hade sålt i början. Så jag visste inte. Jag hade ingen aning de första dagarna när jag släppte spelet. Jag visste bara att folk spelade och att folk köpte det, men jag visste inte hur många. Men jag fick i alla fall tillräckligt med pengar då för att fortsätta ett tag till. Ett år eller ett par år eller någonting sånt. Tillbaka till det här problemet. Jag sa ju att det var jättemycket problem med den här nya motorn som jag gjorde. Jag ska försöka förklara det här med den här. Jag berättade ju om den här LOD, Level of Data-grejen som jag gjorde innan. Och här har vi ett träd som är representerat med voxlar ändå. Med de här ytorna. Och på den här nivån, när man har så här många voxlar att leka med, så är det ju ingen konstigt att göra ett träd. Lite kantigt, men med lite textur på och så ser man inte det här. Det blir jättesnyggt. Så kommer man till nästa nivå. Då har man bara liksom 4 voxlar att representera trädet på. Inte så lätt. Men man ser ju inte att det är ett träd direkt. I alla fall, det gör inte jag. Och sen när man kommer till nästa nivå, då finns det liksom inga möjligheter kvar alls. Då blir det liksom bara en mark. Det finns liksom inte. Och det här är ju bara, jag tar träd för att det är ett enkelt visuellt exempel. Men det här gäller liksom säkert 1000 olika saker i spelet som går åt skogen. Som jag satt och försökte lappa ihop under hur lång tid som helst. Satt dag och natt och försökte få ihop det. Men det gick liksom inte. Det går inte. Det blir aldrig så mycket problem. Här har ni hur det ser ut liksom. Det här är ju ganska nära kameran ändå. Och liksom stammarna är ju helt borta. Man ser dem inte. Nu är det ganska smala stammar. Men man kan liksom inte ha så här feta träd heller. Liksom, man vill ju kunna ha lite olika. Så nej, det här är ett problem som jag inte lyckats lösa. Så jag fick lite panik här. Jag måste ju komma vidare med spelet på något sätt. Jag kan liksom inte, jag vill ju ha det här. Jag vill kunna se långt. Men jag vill ändå ha detaljer. Och jag vill liksom, är det ett träd liksom,
100 meter bort så vill man ju kunna se stammen på det. Man vill, annars funkar det liksom inte som en spelmotor. Man vill ju kunna se att det är träd borta. Om man bara ser liksom någonting som hänger löst, eller jag menar, inte ens de här grejerna hade ju synts. Ser man inte att det är träd så kan man ju heller inte veta att man behöver gå dit och plocka frukt eller hugga ner träd för att få ved. Så man måste, det funkar liksom inte som ett spel. Och jag tänker inte ens nämna multiplayer hur det funkar med allt det här. Det var bara, det var liksom, orkar inte. Så jag började igen utforska nya lösningar på de här problemen. Och så bara fick en, jag testade alla möjliga grejer. Och sen så tänkte jag så här, fan, tänk om man skulle titta på hur tile-based games är uppbyggda. Liksom om man ser de här stora world-chansen som tiles istället. Då kan jag liksom ha full detaljer på de här. Och sen kan jag liksom skapa varje de här liksom för hand. Det här behöver inte vara någon voxlar med i leken längre, utan det behöver bara vara voxlar på lägsta nivån. Och så liksom sätta ihop det här till någon värde. Det borde ju funka. Så jag började liksom titta på hur det här skulle kunna funka. Och här, då kan man sätta ihop liksom sådana här tiles till. Här blir det liksom en ö eller någonting, eller vad det kan vara, eller ett berg, och här är några träd på. Varje tile kunde vara roterad åt fyra håll då, och sen så var det lite jädrigt komplicerat när det var till tredje då, för då skulle ju någon tile komma ovanifrån och någon underifrån, och så skulle det passa ihop allting. Men jag tänkte att det här måste ju funka, det här kan jag ha liksom full detaljnivå, jag kan bestämma själv hur mycket detaljnivå jag vill ha längst bort, liksom. Då är det jag som bestämmer över spelet. Så här, 2015, så skickade jag ut det här. Och det var ju något väldigt annorlunda mot vad jag haft innan. Så här är, och jag, det här är ju liksom bara en första version, tänkte jag. Så det här kommer bli ett snyggt landskap till slut, liksom som de andra. Det är bara att det kommer ta lite tid, men här har jag ändå någonting som jag kan bygga ett spel på. För här liksom kan jag ha all detaljrikedom. Du ser liksom, här är det liksom en gran som står på en klippa längst bort där. Och där liksom man ser stammen på den. Och det är ett boxespel. Jag kan gå dit, ta bort en liten bit av granen där liksom stammen. Gå tillbaka och titta på den, och den ser liksom, man ser att man har tagit bort den. Det här är ju liksom perfekt för att bygga ett spel på. Och det löser liksom alla de här problemen som jag haft. Men... alla som spelar, eller inte alla kan jag säga, men en stor del av min community som hade ju ganska liksom stor community, blev ju vansinniga på det här. Och så här i efterhand så skulle jag kanske aldrig ha släppt den här versionen. Jag kanske skulle liksom ha suttit och byggt på den här och testat liksom vägar fram utan att släppa det här. Men samtidigt, jag var ju en av de första som kom in på Steam. Jag visste inte vad det betydde riktigt. Jag tänkte att folk vill veta vad jag gör, så jag släpper ut det jag gjort liksom, och tänker att men det är roligt för dem att veta liksom vad som händer och så här. Men det kanske jag inte skulle gjort. Det är ingen som har sagt liksom, vad är early access liksom? Hur early är early access? Kan man liksom släppa det när spelet bara är i början, eller ska man släppa det liksom när spelet nästan är färdigt? Och så här i efterhand, och så som jag har sett liksom runt omkring, så är jag nog, om man ska ge tips till alla här som ska släppa sina spel på Steam, så släpp dem när ni vet säkert vad det ska vara för någonting. För börjar man ändra på saker, då vet jag av erfarenhet att det går åt skogen. Jag visste att det gamla spåret inte gick att bygga det spelet jag ville med. Jag hade en motor som gick att bygga spelet jag ville med, men som inte såg så bra ut. Jag menar, det här ser ju leksak ut. Det ser ju jag också liksom, jämfört med det andra. Det var ju jättefina landskap innan liksom. Ja. Jag struntade där och liksom fortsatte. Jag tänkte ändå att fan, det kommer gå att bygga det här snygga landskapen och som man vill utforska och så här. Så jag fortsatte bygga. Jag byggde in den här, började bygga på den här tower defense-delen. Man kunde liksom sätta in små torn då. Man kunde... som kanoner här som skjuter ner fiender om man kommer för nära, om man har byggt slott och så grejer. Vad är vi uppe i? 2016. Vad är jag i tiden? Är det... Ja, men oj. Så vad började du? Jag vet inte.
Nej, kör. Ja, men jag har det. Det är jätteintressant. Det är, ja, tycker du det? Ja. Ja. Blockskript 3.2 2016 är vi på nu. Och nu började jag fokusera liksom, jag hade en motor som fungerade, så jag fokuserade bara på liksom spelmekaniken i spelet. Jag tänkte att nu ska jag lägga krypa. Jag har väntat länge liksom, och jag tycker om teknik. Jag tycker om att bygga liksom tv-motorer och hela livet och vad som helst, men jag vill ju göra ett spel som folk kan spela med och tycker det är roligt liksom, som ett spel. Så jag fokuserade mycket på det över den här tiden. Jag byggde liksom in en tutorial. Det kommer upp liksom tips här uppe hela tiden vad man ska göra. Liksom när man craftar sin första yxa, eller kommer upp lite såna små tips och grejer så här. Och jag lade mycket krut på crafting så att det skulle funka, som allting i spelet gick att crafta på ett vettigt sätt, och det såg vettigt ut och så. Hade vi även lagt in en del monster mer, tror jag. Ligger lite, jag har dödat några monster här, ser jag. Det ligger någon sån här motherbug här nere. Det är en stor otäck grej som går omkring och släpper ut små getingar som jagar. Ja, den idén har jag fått från Metroid, om någon annan spelare, gamla Metroid. Det kommer upp sån här urva här som anfaller. Jätteirriterande. Jag tänkte att den är så bra. Och vid den här tiden så tyckte det var riktigt jobbigt, för jag visste liksom inte, jag hittade ingen väg framåt. Jag visste vad jag ville bygga, men jag hittade ingen väg framåt. Jag tänkte liksom ett tag nästan och liksom strunta i allting och backa tillbaka till den här motorn jag hade, som ändå fungerade men som man inte såg så långt i. Men då liksom skulle folk bli vansinniga på det. Så jag fortsatte att jobba och utforska alla möjliga olika sätt på och som man skulle kunna bygga den här ultimata motorn. Ja, vad står det? Research, prototype. Det var enda jag höll på med till ett år, tror jag. Skulle nog kunna bli galen där, faktiskt, på köpet. 2017. 2018 hade jag någonting faktiskt som gick att köra. Och det här är en komplicerad best. Det är en hybridmotor, kallar jag det. Men det har full kontroll över detaljerna. Jag vet inte ens om jag kan gå in på och förklara hur det fungerar, för det är så krångligt. Men de här, jag pratade om tile-based innan, att detta byggde upp tiles som jag vände och vred på för att bygga upp ett landskap. På sätt och vis gör jag det. Jag använder voxeltekniker för att bygga upp de här tilesen. De konverteras till tiles i motorn, och sen så görs de om till voxlar när man närmar sig saker i spelet. Och jag gick över från XNA till Monogame vid den här tiden också. Jag ville ha en fräschare. Jag hade liksom jobbat i Visual Studio, jättegammal version. Jag hade inga vettiga. Så jag gick över till Monogame. Det är ju en vidareutveckling av XNA, kan man säga. Av några riktiga hjältar. Jag byggde in moddingmöjligheter, så man kunde liksom modda spelet. Hela den här världen som man ser här är liksom skapad i ett C-sharp-skript som spelet laddar in och sen kör i bakgrunden. Det här var absolut inte färdigt för att skicka ut i den här tiden. Det var bara något som jag hade fått att funka. Så här har vi liksom hyfsat mjuka ytor. Det ser ändå ut som ett landskap. Man kan se liksom trädstammar långt bort. Så jag kände nog att det här kan bli något riktigt bra. Så jag fortsatte jobba med det här. Löste mer problem. Jag tänkte att nu ska jag lösa alla de här jävla problemen som jag haft. Till exempel så hur den här blockiga voxlarna, hur det hör ihop med, hur de funkar ihop med de här mjuka ytorna. Det löste jag genom att dela på det helt och hållet. Så idag så, när man bygger med block eller bygger ett hus till exempel, så bygger du med block. Huset kan du göra, men när du ändrar liksom terrängen runt omkring, så är det en helt annat del av motorn i bakgrunden. För användaren så ser det ganska lika ut, men det gör att du kan ha liksom som stegen där som är gjord av block, är nedgrävd i den där gräset där, de påverkar inte varandra, vilket man kan göra rätt mycket
häftiga saker med att de inte liksom är av samma sak. Jag fick bra feedback. Jag fick bra feedback från communityn, men ändå tyckte att det här såg bra ut. Jag körde vidare. Här har jag fortfarande inte släppt någonting här. Det var för mycket problem. Så, den här cursorn man hade i spelet för att placera ut saker var jättekonstig. Det var bara en fyrkant platta som man satte på saker. Så nu började jag lägga in så att man fick en riktig preview av den man skulle lägga ut. Så här har jag en crafting table som jag ska ställa ut. Så ser man liksom hur den kommer se ut innan man ställer in den i världen. Och jag jobbade vidare med den här världen och här ser ni att jag har lagt in genererade byggnader i världen i ett slott. Här är långt borta och de här slotten ser ju liksom bra ut. De ser ut som riktiga slott. Det är liksom ingen ytor som är fel på dem som det var innan. Utan här är det liksom, det ser bra ut. Man ser ett hus långt där borta liksom. Så man ser detaljer på det. Det är till och med fönsterkarmar runt omkring på husen. Jag kan med den här motorn kan bestämma helt själv vilken detalj vad jag vill ha vart. Så här lägger man ju krutet på de grejerna som man tänker på först. När man går runt i en spelvärld så är det liksom använd points of interest. Det huset är en point of interest. Slottet är det. Så då måste ju de ha bra detaljrikedom. Resten kan man liksom strunta i. Bergen runt omkring behöver ju inte vara perfekta. Liksom. Ytorna ska vara perfekta men det behöver inte vara så mycket detaljrikedom då. Så det är väl liksom tanken med det. Jag började lägga till så man kunde utforska grottor under byggnader. Man kunde hitta liksom vägar ner och hitta saker, man kunde hitta nycklar till hus, en del var låsta och så här, så man tog hitta nycklar och låsa upp. Jag började lägga in inredning i husen och slotten så man hade saker att utforska. Man kunde hitta liksom potions, man kunde hitta kister som man kan öppna och hitta grejer i, man kan hitta en pickaxe-vapen eller vad som helst i dem. Och fokus var att få allting att fungera nu. Det var så mycket problem med de andra motorerna så jag ville få liksom, nu ska det funka bra. Jag byggde om inventoriet så att det var tydligare. Det var ganska dåligt innan man såg liksom, små, liten font och man såg inte vad saker var riktigt så här. Så. Ja. Ja, så nu är jag nästan framme det är idag med spelet. Vart ska jag ta vägen härifrån? Jo, de här grejerna som står här, tänker jag. För det första ska jag försöka få in i grejer. Den här världen ska ju se... Den ser fortfarande inte lika liksom, mäktig ut som den andra gjorde. Som, även fast den så ful ut på... Inget funkade så såg den ändå mäktigare ut. Så jag har fortfarande lite jobb kvar där med den här. Jag vill ha mer saker att utforska. Det ska ju vara liksom så som vill man spela det som ett rollspel. Ska det finnas mycket att utforska. Mer monster. Så ska jag ha till den här biten med, när man bygger upp sitt kungadöme eller vad det ska vara för någonting. Och så tower defense-delen att det kommer någon monster att anfalla. Ja, mer modding-grejer, optimering och så vidare. Ja, så här är jag då. Så här ser det ut på Steam. Jag har 688 reviews och den mestadels negativa reviews. Det är inte så roligt att jobba på idag. Men det finns ju lite ljus i tunneln. De sista som har kommit in spelar ju den nya varianten och tycker det är skitbra. Det finns några byggare som är väldigt aktiva. Det här som ni ser här, den här staden, har någon byggt. Steam, de gör fantastiska grejer. De sitter och bygger liksom. Ja, jättekul att se. Enorma saker. Och en del har faktiskt varit med mig ända sedan absolut från början. Kanske någon han tittar på det sen. Hej. Jag skriver det. Det är väl den personen som varit med mig längst och försvarat spelet. Även fast folk har hatat det så har han alltid försvarat spelet. Det är fantastiskt. Lite frågor. Det var rätt bra typ, va? Eller? Ja, det var ju perfekt. Ja, det var det. Det är ju in exakt. Det tänkte jag på när jag gjorde det. Ja, väl tagit det. Vi har lite frågor här. Ja.
Jag undrar lite över när du ska lägga till nytt content. Hur du går till väga, om du har någon Kanban board eller om du håller allt i huvudet. Eller jag är väldigt oldschool, jag har en to-do-lista. Liksom som jag har to-do-listan är delad i två delar. Det är en sak som en sektion som alla saker som jag måste göra och en sektion alla saker som jag vill göra som är oändligt då. Den orkar knappt kolla igenom för det finns så mycket grejer som jag vill göra. Men för att få in content sen så har jag under tiden utvecklat liksom egna sätt att få in en, till exempel så finns det en inbyggd animationseditor i spelet. Så jag kan liksom när som helst, om jag möter en, kommer en golem och går i skogen här, så kan jag pausa liksom och animera om den om jag vill i spelet. Det är saker som jag gjort på senare tid som inte fanns på det. Alla de här features som du har fått som har slängt in här, det är många som har hatat dem, säger du. Eller i alla fall i version 3 eller något. Vad var det som fick dig att dra igång de features? Alltså du hade problemen, men vad var det som initierade dina initiativ till att faktiskt börja implementera de features istället för några andra som din community kanske efterfrågade? Tänker du på när jag fortsatte att bygga på den här tile-baserade motorn då? Ja, du hade någon lodd där som inte blev så jättevälmottagen av dina fans, så att säga. Ja, den här motorn var det. Ja, precis. Ja. Och vad var jag vet inte om jag svarar på frågan, men jag fortsatte att bygga för jag tänkte att det här kommer bli bra ändå till slut. Alltså folk kommer se att det här blir en snygg grej. Men vad var det som fick dig att börja med den delen? Att börja med den här? Ja, istället för att gå efter den som man frågar. Jag försökte hitta en väg framåt och hitta en värld som jag kunde bygga spelet i, som jag tänkte i. Alltså den här världen innan som såg ut så här. Som såg ut så här, som är jättefin att titta på, hade ju så mycket problem som att stammar försvann och liksom massa, jag orkar inte gå in på alla grejer, men den hade jättemycket problem med sig som gjorde att jag inte kunde bygga ett spel av liksom. Okej. Jag vet inte vad det är svårt att fråga. Ja, det touchar på det då. Ja. Men i princip har du ju följt din egen övertygelse fastän du har blivit åsikter och sånt där, så du har ju följt det själv, om jag förstår det rätt. Ja, det har jag. Målet som jag har är att bygga den ultimata blockbyggarspelet liksom. Det är mitt mål. Sen har jag stött på liksom stora återvändsgränder, om man säger. Så jag har inte kommit längre. Så jag har fått gå tillbaka nästan till ruta 1 ibland, känner jag. För att hitta vägen framåt. Ja. En till fråga. Jag sa att det var några fler som bräckte upp handen. när det gäller dina motorer, hur mycket av det du har skrivit förut återanvänder du? Har nog blivit bättre på det med tiden. I början så kastade jag nog väldigt mycket som jag har gjort. Men nu börjar jag programmera smartare. Ju äldre man blir, desto bättre blir man på det. Liksom, man tror att man är full där, liksom, om man har gått ut universitetet eller har jobbat 5 år, men det är man ju långt ifrån. Man lär sig saker hela tiden. Och jag lär mig att se spelet från ett annat perspektiv och vad som liksom... Ja, man lär sig att tänka på olika sätt. Jag har nästan samma fråga kring hur många gånger du skrivit om kodbas. Ja, jag räknar med att det är ungefär... det är väl 4 gånger. Jag hade den första spelmotorn, sen skrev jag om den till en för att få med de mjuka ytorna. Och sen nästa gång jag skrev om den var ju för... Nej, det är 5 gånger. Så skrev jag om den till för lång view distance. Så skrev jag om den till den här mer tile-baserade leksaksaktigare världen. Och sen sista gången nu är det 5 gånger. Ja, många gånger har jag skrivit om det. Och det kan man ju säga är dumt på många sätt. Men jag kanske skulle nöjt mig med första versionen, men då hade jag liksom inte... Jag hade inte varit nöjd med det. Jag spelar ju det här spelet själv, jag tycker det är jätteroligt. Ja. Vilket språk använder du? Jag såg att du använder Mono Develop, eller Mono Game, så det är ju...
C-sharp när jag... Har du skrivit spelmotorn i något annat språk? Nej, det är... Det största delen är skriven i C-sharp. Sen har jag vissa moduler som är skrivna i C++. Mm. För att de måste vara jävligt snabba. Mm. Sen, men alltså, oftast är det inte något problem. Det är snabbt nog i C-sharp liksom. Så, men vissa grejer. Så det är ju C-sharp och sen är det ju HLSL som shader språk. Mm. Och sen är allt är XML-baserat. Under alltså alla assets som jag har i spelet. Jag har byggt det mesta XML. Ja. Du har experimenterat mycket med tekniken och spelet i sig liksom. Men har du funderat på affärsmodellen, för nu säljer du spelet rakt av, alltså det kostar att köpa. Ja. Har du funderat på något free to play eller någon subscription eller sälja prylar i spelet eller något sånt? Nej, inte mycket. Nej. Nej, det har jag faktiskt inte. Har du någon idé? Nej, men jag är bara nyfiken. Är det för att du tycker att det är liksom enklast och renast att göra så som det är nu, eller är det mer för att du inte är så intresserad av att utforska den delen än så länge, eller? Jag vet inte, jag har diskuterat löst ibland med kanske om man skulle ha nej, det har jag inte. Jag säger nej på den frågan. Ja, det går bra. Vad kostar det? 100 spänn. 100 spänn? Jättedyrt. Löjligt billigt. Mm. Ja, men om man tänker på tiden jag investerat i ett spel så är det löjligt billigt. Det kan man lugnt säga. Precis. Klart, får du 1 miljon spelare så är det ju bra. Ja. Mm. Det kostade 200 spänn ett tag. Jag sänkte det till 100 tror jag. För några år sedan. Jag tycker väl att det är kanske tufft att ta 200 för någonting som inte är färdigt. Kände jag själv. Så, men det är många som älskar spelet. Jag vet en kille i början där han köpte massor kopier bara för att stödja spelet. Det får ni gärna göra. Schysst. Har du märkt av, eller hur har du märkt av det rent försäljningsmässigt efter den här stora dippen, efter 2015 typ då? Är det någon tydlig gräns då när du fick de här negativa reviewsen på Steam? Alltså, en kontinuerlig... Ja, det har gått stadigt neråt kan man säga. Mm. Sen jag lanserade på Steam. Sen har det bara varit vissa såna här pikar då, när någon har gjort någon stor youtuber kanske har gjort någon let's play på den. Så. Men annars har det nog gått ganska så stadigt neråt. Idag är det inte många kopior alls som jag säljer av spelet. Så, men jag hoppas ju att det vänder, att folk liksom ser potentialen, att det är liksom roligt att bygga i till slut. Jag tror en stor barriär är ju nu att folk går in och tittar på spelet och så ser de mestadels negativa. Det vill man inte köpa. Det skulle jag själv fungera. Mm. Skulle du kunna bara ta branden som Blockscape 2? Bara ta samma mot. Jag har faktiskt funderat på det här, men det är, då skulle jag ju faktiskt svika folk på riktigt här, känner jag. Men jag visst, det kanske skulle funka rent affärsmässigt, men jag är... Det låter dumt, men pengar är inte målet med det spelet. Målet är att bygga ett riktigt bra spel. Sen får pengar på bonus. Jag tänker man skulle ju då kunna bara ge dem gratis kopior, de som hade liksom Blockscape. Mm. Ja, men det skulle man visst. Absolut. Har du tittat? Epic har ju en butik som blir lite mer populär. Mm. Och där får du helt... Ja, jag får faktiskt... Och mer pengar. Man tar väl 18% eller vad är det de tar? Jaha. Man får mer tillbaka i alla fall som utvecklare. Ja, okej. Okay. Får vem som helst vara med där eller? Jag vet faktiskt inte. Jag har inte tittat så noga. Men eftersom du har funnits så länge så... Mm. Nej, men du... Bra. Jag vet om den, men jag vet inte... Mer än så har jag inte... Det är lite så här, eller lite stort fel, men jag är lite envis. Jag tänker att det går ändå liksom. Så, ja. Jag tänkte, du sa ju att du hade lagt ner sjukt mycket tid. Och det är ju över 10 år, vad jag förstår. Mm. Vad har du gjort för att hålla upp engagemanget och intresset och liksom orkat med och jobba? Är det bara envishet eller är det något annat? Jättebra fråga. Jag tror jag är envis. Jag vill liksom lösa saker.
Jag vill hitta en lösning på det här. Och som, och sen har jag alltid haft det här målet. Vad det är jag vill bygga för någonting. Det här. När spelet känns... När jag går runt i spelet och upplever det så som jag har i huvudet. Då är jag färdig liksom. Tror du att du kommer komma dit? Ja, också en bra fråga. Ja, jag tänker helt enkelt så här. Ja, men om ett halvår så är jag där. Så jag har tänkt i många år. Så, jag har inget bra svar. Men jag är envis. Jag löser oftast alla problem. Liksom. Det är både för och nackdel att vara riktigt envis. Ja, inte alltid. Jag tror han för mig. Ja. Du sa väldigt tidigt i presentationen att du insåg att det var liksom ett problem att du tänkte göra en så här stor grej själv. Och sen nämnde du aldrig det, men du har liksom fortsatt utveckla dig själv i alla år och aldrig tänkt ta in hjälp därifrån. Jo, men det har jag tänkt på många gånger. Men jag vet inte hur det skulle se ut. Mm. Hur jag skulle liksom få in folk i... Jag har haft väldigt mycket folk som har hjälpt till med communities och varit community leaders och på olika sätt marknadsföring, lite så här skickat ut till YouTube så att nu finns det en version och så här. Men jag har ingen som har hjälpt mig kodat har jag inte haft. Men det skulle varit jätteroligt att ha det. Jag tycker om att jobba med folk. I mitt andra jobb så gör jag det hela tiden. Hitta lösningar ihop med andra, jag tycker det är kul. Men ja, det är ett alldeles för stort projekt för en person egentligen. Det är inget att rekommendera. Har du några planer på portar till Xbox? Ja, jag funderar på det, men jag vet inte hur det skulle se ut riktigt. Jag vet inte hur kontrollerna blir. Liksom, kanske skulle funka, jag vet inte. Det som jag har tänkt mest på är väl liksom virtual reality-biten. Och gå runt i landskapet och... Kunna liksom riva sönder saker med händerna och slänga liksom saker och bygga saker med. Det skulle väl vara något häftigt. Men jag har inte kommit dit direkt. Men det tror jag folk skulle tycka är jättekul. Jag har gjort en 2D-version av Blockscape för mobiltelefoner. Som jag inte har släppt. Ja. Visar du den sen? Ja, jag vet inte om jag har den här. Men det är bara PC? Det är bara PC, ja. Lite av bytet till monogame var att jag skulle kunna göra det lättare att släppa till andra plattformar. Så det kommer, men det finns inte i planen just nu. Men alltså mobilversionen 2D, är det ett helt annat spel? Eller ja, är det liksom, det kan man säga. Eller har du bara låst kameran? Men jag har faktiskt funderat på, det kommer också. Det finns förgjort för det i de här modding-verktygen till spelet som man skulle kunna låsa kameran. Jag tänker att det är rätt främst att man bygger 2D-plattformsspel med den här tekniken. Ja. Så man liksom kan ta sönder hela banor hur som helst och kunna använda det i själva gameplay. Ja, jag tror det skulle bli riktigt främt. Jag såg ett sånt på Unite faktiskt. Ja. Där de hade gjort små planeter som man springer runt på. Lite som Super Mario Galaxy tror jag, när man springer runt på planeter. Och så battlar man mot varandra och då pajar man planeten mer och mer. Ja. Så den tekniken används ju rätt mycket runt om. Ibland har det där varit en affär, att man har en stor komplicerad grej. Och sen gör man en förenklad grej, exempelvis på mobiltelefon. Och så är det folk som sitter och spelar på det, när de sitter på bussen och sånt där. Så det är det som blir affären. Mm. Ja, men jag har tänkt på sånt där med det som jag skulle vara in då, det är att man kan sitta och liksom bygga, kanske sitta på bussen, så att du säger, bygga möbler i spelet eller någonting. Så man är hemma så sätter man ihop det liksom. Så man kan bygga liksom små grejer. Det skulle vara en grej, absolut. Men jag har ju så fullt upp med det här, så jag hinner ju aldrig göra det här. Andra roliga grejer också. Hur ofta jobbar du på det här nu? Jag jobbar ungefär 4 timmar om dagen, skulle jag tro. Sitter varje kväll. Sen jobbar jag inte heltid på Sigma. Så jag försöker sitta en hel dag i alla fall i veckan också med det här. Så det är mycket helger, mycket nätter. Småbarnsföräldrar, eller nu är de inte så små längre, men
men det var svårare när jag fick barn att sitta på nätet. Innan var det lätt. Mm. Grymt. Du stannar kvar några minuter, va? Man kan bubbla lite med det man vill. Kan jag? Ja, stanna så länge du vill. Men återigen, stort tack. Tack för att du fick komma hit. Såklart.